Med ett kvart sekel i branschen vet vi vad vi gör. Lenia Företagsförmedling ger dig erfaren och kompetent hjälp att köpa, sälja eller värdera ditt företag. Oberoende bransch eller storlek. För att hela försäljningsprocessen ska fungera tillfredsställande för samtliga parter arbetar vi med att kvalitetssäkra företagsöverlåtelsen enligt Lenia-metoden. Vi finns över hela landet. Så tveka inte att kontakta ditt Lenia-kontor med dina frågor om företagsaffärer eller värderingar. Välkommen till oss!